Hejsan, Anders Tedestrand heter jag. Jag vill idag tala om två saker. Medveten avsikt och omedveten avsikt. Och dessa två korta meningar är alltid helt avgörande för resultatet av vårt tänkande och vårt handlande. Vi kan titta på enkla saker som i vardagsrelationerna om vi är medvetna om vad våran attityd skapar. Så kommer det resultatet att visa sig hos damen vi möter. Så att det här är egentligen enkla naturlagar. Men de kan vara väldigt svåra att vara medveten om. I synnerhet inom områden där vars vi inte har kommit så långt utvecklingsmässigt. Och det, jag vill visa vad skillnaden mellan omedveten avsikt och medveten avsikt kan skapa inom missbruksvård och inom vård för olika psykiska tillstånd. Jag har skrivit en kort liten text som jag kommer att börja med att läsa. Så ska jag kanske göra lite utvecklingar efteråt. Vi får se hur det känns. En medveten avsikt med exempelvis missbruksvård och vård av olika psykiska tillstånd kan inte uppnås om det uppfunnits något nytt om man inte har tagit det till sig. Jag ska göra en liten annan jämförelse när jag fortsätter att läsa. Det är ungefär som att om det fanns ett gäng läkare, eller vi säger att alla läkare i princip, det är kirurger, fortsatte att operera utan röntgenbild, trots att röntgenbilden var uppfunnen. Och man hade hört talas om den, men man tyckte ändå att nej, vi väljer nog att fortsätta med våra metoder. Då jobbar man med en omedveten avsikt, eftersom röntgenbilden är avgörande för hur resultatet ska bli. Eftersom vi vet det idag, angående komplexitet och behovet av kartor, bilder som visar helheten och så vidare. Jag fortsätter med texten angående psykiska tillstånd och missbruksvård. Dessa verksamheter har under lång tid saknat en verklig utveckling som man kan se inom andra områden där komplexa problem ska lösas. Det är relativt enkelt att både förstå och se detta om man väljer att för en stund lämna det egna blinda området och se sig omkring och utforska andra områden där man lyckas lösa komplexa problem. Om vi då tittar på andra områden som löser komplexa problem på ett effektivt och bra sätt, vad är det som utmärker just det som sker inom dessa områden? Vad är det som gör att resultaten i huvudsak blir lyckade? Vad är skillnaden mellan dessa komplexa områden som lyckas i flertalet av fallen och psykologins och missbruksvårdens olika delar som tvärt emot misslyckas i flertalet av fallen? Vad är skillnaden? Vi kan först titta på hur det sett ut när dessa andra komplexa områden hade likvärdiga misslyckanden i sin strävan att försöka lösa problemet. Och det är faktiskt så att alla områden där människan ska lösa komplexa problem har haft exakt samma utveckling. Alla har befunnit sig där. Missbruksvård och vård för psykiska tillstånd befinner sig idag. Kirurgi av olika slag misslyckades oftast när man använde olika metoder för att försöka ta sig in i kroppen eller hjärnan utan den absolut nödvändiga överblick som uppfinningen röntgen är. Orientering i stora skogar och svår terräng misslyckades oftast med olika metoder som inte kunde visa hela vägen. Man hamnade vilse eller så hade man tur att ta sig igenom
Och det kunde bli oerhörda konsekvenser. Men när kartorna började ta form, då vände trenden i samma takt. Från misslyckande till i princip endast lyckade orienteringsprocesser. Det vi ser idag. Att försöka bygga stora byggnader utan den nödvändiga överblicken var dömt att misslyckas. Om vi går tillbaka ett antal hundra år. Idag, när byggnadsritningen är uppfunnen, bygger vi med lätthet stabila och pålitliga skyskrapor och en mängd andra komplexa byggnader. Utan dessa ritningar vore det omöjligt. Då bodde vi i hyddor och enkla träkojor. Ja, kanske någon murad byggnad av sten givetvis. Det har vi lyckats få ihop. Kanske inte på höjden, men på bredden en bit. Allt från finstämda datoriserade system till mängder av olika samhälls- och globala system är alltid beroende av dessa överblickar för att kunna hålla ordning på alla delar och få dessa att passa ihop. Och det här konstaterandet måste ses som en naturlag. Eftersom inget system som är det minsta komplicerat kan hanteras av människan eller något annat utan denna överblick i form av en ritning, karta, flödesschema eller annat. Vi kan få en dator att hantera komplexitet till en viss nivå när vi har programmerat den. Men då har datorn en inbyggd överblick, exempelvis en GPS. Och det är därför vi skapar GPS. Det är därför vi gör kartor. För att människan ska kunna hantera det. Om du som lyssnar på det här fortfarande inte tror på det jag säger, så ska jag ge dig en liten beskrivning om vad som ofta händer. Trots det jag visar och har visat för ett antal sakkunniga, politiker och andra, så verkar inte människan kunna ta in något nytt utan att släppa det gamla först. Och det gamla sitter benhårt fast eftersom det finns i ett präglat kretslopp där troendet på exempelvis det kognitiva, tolvsteg och annat utan överblick är överordnat all information. Vi blir helt enkelt automatiskt blinda. Jag kan ge ett annat exempel. Jorden var ansedd som platt en gång i tiden. Och den person som kom på att den var rund kunde inte få dessa människor att acceptera det. Därför att föreställningen om en platt jord var överordnat den verklighet som rådde. Så ingenting är undantaget den här naturlagen. Kretslopp är en av de starkaste krafterna i universum. Så vi måste ta itu med vårt eget kretslopp. Som skapar dessa fasthållande illusioner först. Och det här är en svår process. Därför att vi måste ställa oss utanför oss själva. Och ge upp tanken på att det vi har förstått är det enda som kan vara skapat. Och tro inte heller att något är undantaget än en naturlag. Tittar vi ut i naturen, som nästa exempel, finns en mycket, mycket tydlig och välordnad karta. En överblick i allt livs DNA. Och det här styr processen redan innan processen startar. Så som det ser ut inom alla de områden jag beskriver. Och alla de komplexa områden som jag inte har beskrivit. Det är samma principer överallt. Och det visar att allt komplext som ska återskapas, byggas upp eller lösas. Först måste ha någon form av överblick
för att ha ordning på alla 100 eller 1000 eller 100 000 eller miljoner delar för att vara i närheten av att lösa problematiken. Det är högmodigt av människorna att tro att vi kan hantera komplexitet när vi inte kan få ihop en IKEA-möbel utan en överblick. Jag kan förstå den omedvetna avsikten när man inte har fått ta del av en ny lösning. Så att den omedvetna avsikten, när det bevisligen finns en karta även inom psykologins område idag, är den att man fortsätter att tro på metoder utan överblick. Det vore lika tokigt eller galet som att någon skulle tro på metoder utan röntgen vid hjärnkirurgi, när röntgen är uppfunnet. Så du som lyssnar på detta, du har nu fått information. Vad väljer du? Att ha en medveten avsikt eller att ha en fortsatt omedveten avsikt? I tro på något som bevisligen bara kan vara kontraproduktivt. Det var den text jag skrev på morgonen. Och det är en av många, många, många texter jag har skrivit angående det här. Jag försöker hitta nya vägar att förklara det här, därför att jag brinner för en sak, och det är att fler människor ska få bättre hjälp. Det är så många människor bara i Sverige. Det handlar om hundratusentals människor som lider på grund av olika psykiska tillstånd, som lider för att de inte kan ta sig ur missbruksproblem. Av det enkla skälet att vi inte kan förklara för dessa människor hur de ska göra. Och av det enkla skälet att vi inte kan ge dem en karta eller en överblick så att de kan göra jobbet själv. För vem ska orientera sig genom en skog eller sitt eget problem än den person som måste lösa det? En terapeut eller en metod utan överblick är båda vilsna när de är i samma sammanhang. En terapeut och en karta är en helt annan sak. Det innebär att du har ett sammanhang som kommer att ge dig lösningen så att du själv kan orientera dig igenom din problematik. Och på samma sätt fungerar det när man kommer till en orienteringstränare. Och alla dessa olika system med kirurgi och så vidare bygger på samma princip. Jag skulle inte vilja komma till en hjärnkirurg som ska försöka lösa något av mina problem som jag känner uppe i huvudet om den kirurgen inte har en röntgenbild att följa. Tack för mig.